In today's episode of Railers Play, from foreign correspondent to volunteering in Ukraine, is the investment in the Swedish armed forces fast enough? How do we cope with security threats to the energy industry? 3 things that determine the state of the world. Stick around for this interview to learn more. Han har ägnat stora delar av sitt yrkesliv att rapportera från krig och oroshärdar och avgörande nyhetshändelser runt om i världen. Ni känner säkert igen honom från TV4-nyheterna och nyhetssändningarna där. Nu har Stefan Borg lämnat journalistiken och sysslar bland annat med utbildningar inom Försvarsmakten och Myndigheten för psykologiskt försvar. Och dessutom har han engagerat sig djupt i ett land som han har bevakat i många år, nämligen Ukraina. Hur ser Stefan Borg på säkerhetshotet mot Sverige? Hur väl rustade är vi för påverkansoperationer och cyberattacker och hot mot vår energiförsörjning? Ja, detta och mycket annat ska vi prata med Stefan om. Varmt välkommen till Railers Play. Tack så du ha. Kul att se dig igen. Ja, definitivt. Ja. Vi kamperade ihop i en bra bit över 20 år tillsammans på TV4. Hur mår du? Jättebra. Ja. Väldigt intensiva tider, men ibland så får man ta det lite lugnare också i den mån det går. Men det dyker upp nya uppdrag hela tiden, så att jag jobbar mer nu än när jag var anställd på TV4 faktiskt. Och du har ju ägnat stora delar av ditt yrkesliv, som jag sa, att resa runt i världen och bevaka saker. Vi ska prata mycket om det, men som du var inne på, du reser minst lika mycket nu, om inte mer, än du gjorde sista tiden på TV4 i alla fall. Ja, framförallt i Ukraina då. Ja. Jag kom hem därifrån för inte så många dagar sedan och vi har en ny resa på gång nu till helgen om allting går som det är tänkt. Men då är jag ju där i en annan roll än som journalist och då framförallt då som volontär, att jag hjälper till alltså att stötta olika delar av samhället i Ukraina. Som nu senast så körde vi ner jag körde ner en stor brandbil som vi levererade till Charkiv bland annat. Så att det är sånt vi gör. Och samtidigt så, jag har inte släppt journalistiken helt och hållet. Och när man gör de här resorna så får man ständigt nya kontakter och lär sig mycket mera. Så att det är oerhört intressant. Och det är sånt som jag kan använda sen när jag föreläser och utbildar för journalister och andra. Trivs du med ditt nya liv då? Ja, faktiskt. Det är bara det att jag har så svårt att säga nej så att jag blir överbelastad. Jag känner att jag aldrig har någon ledig tid över. Vi är glada att du inte sa nej till oss i alla fall. Ja. Men du, jag tänkte att det du börjar med, vi börjar lite grann på ditt nya liv, vad du gör. Du nämnde det själv, du jobbar för en volontärorganisation Ukraina. Och vi har faktiskt du tog med dig en bild här som du ska få berätta lite om. Där ser vi dig, Stefan, du står framför en ambulans tillsammans med flera andra personer och du sa brandbil också. Det är sådana grejer ni ibland ägnar åt. Du får berätta, vad ser vi på den här bilden? Ja, just den här bilden, det var ju en tidigare tur som vi gjorde under förra året. Och den här ambulansen som står där i bakgrunden, jag körde den sista biten och lämnade över nycklarna till killen som står i ljusa byxor där. Jag kan komma tillbaka sen vad som hände med honom senare. Och det var då ett stöd till en organisation som heter Frontline Medics som har sjukvårdare som går ända fram till fronten och de transporterar då bort sårade soldater. Delvis med ambulanser, med ambulans kan man inte köra hela vägen fram utan då måste man ha vad som kallas CASEVAC-bilar, alltså Casual Evacuation. Det är grönmålade bilar som är mindre synliga för att ryssarna angriper om man ser att det är ambulanser. Men det som var tragiskt tycker jag med den här bilden då, det är att jag blev påmind bara här för någon vecka sedan att han som jag lämnade över nycklarna till, Martin Jäger heter han, kommer från Estland, han är gammal, har jobbat som soldat bland annat i Afghanistan för den estniska armén. Och han var ju sjukvårdare och bilförare och då för ett tag sedan så valde han att gå in som stridande soldat. Och helt nyligen så fick vi veta att han hade stupat. Så att det rör om naturligtvis. När det är människor som han känner och har träffat. Och han är inte den enda som jag har träffat och lärt känna som sen har råkat illa ut. Och du alltså när du gör dina resor då till Ukraina, hur nära fronten kommer du? Inte i omedelbar front, men vi lämnar över fordon i frontnära miljöer. Vi var till exempel nu här senast i en stad som heter Pokrovsk som numera, efter att vi var där, har blivit ännu mer hotad som Ryssland. Man befarar att Ryssland kommer att ta in den.
Och där var det då en annan organisation som är stöd som heter White Angels. De består av ett 50-tal poliser och deras uppgift är att de åker fram till fronten och evakuerar människor som inte kan vara kvar eller som är sårade därför att man har fått sina bostäder sönderskjutna och så vidare. Så vi har lämnat både fordon och verktyg till dem som de kan använda i det arbetet. Alltså Ryssland och Ukraina har ju varit 2 länder som du bevakat väldigt länge i din tidigare yrkesroll. Och bland det sista du gjorde på TV4 var just att bevaka kriget i Ukraina. Och då tänker jag, nu rapporterar du inte längre utan du gör ett jätteviktigt volontärarbete då som du berättar om. Men kändes det självklart när du slutar som journalist att på något sätt fortsätta verka i landet fast i en annan roll? Ja, faktiskt. Jag kunde inte låta bli därför att jag har varit där så mycket, har sett så mycket och lärt känna så många människor att jag kunde inte släppa det. Och det här är ju också, det kan man inte bortse från, det här är den allvarligaste konflikten vi har haft i Europa sedan andra världskriget. Och det finns så mycket att göra, det såg jag ju redan som journalist, att ibland känner man sig frustrerad, eller många gånger gör man det som journalist, därför att vi kommer dit med en kamera och en mikrofon och vi kan inte göra så mycket rent fysiskt. Men nu kan man då bidra rent faktiskt att hjälpa människor. Så det är den ena sidan av det. Och det andra är att jag lär mig ju hela tiden mycket mer av vad som händer i Ukraina och förstår mycket bättre. Ja, och du har ju bevakat Ryssland och Ukraina sedan 1993 så du vet ju vad du pratar om minst sagt. Stefan, numera förutom att vara involverad i volontärarbete inne i Ukraina så sysslar du också med utbildning inom Försvarsmakten och Myndigheten för psykologiskt försvar. Kan du berätta lite kort? Ja, som en direkt konsekvens av kriget i Ukraina, det började egentligen 2014. Då gick jag med i hemvärnet och jag har ju en militär bakgrund sedan tidigare, befälsutbildning och gjort utlandstjänst och sådär. Så att jag hamnade i en bataljonsstab då i hemvärnet. Nu har jag ingen befattning där längre, men jag fortsätter då att hjälpa till vid övningar, att sitta i övningsledning och jag utbildar en del också i den miljön. Och sen så, och som också då är besläktat till det civila försvaret kan man säga, jag kommer nu i september att sitta med i övningsledningen, en av många då, i en övning som heter Nordic Pine, som formellt sett är en NATO-övning men det är en civil övning. Och den är då, där kommer vi att utsätta den förnyelsebara energisektorn för prövningar i form av cyberattacker och påverkansoperationer. Och den delen av energisektorn, den är ju inte lika gammal som vår vattenkraft och kärnkraft och så vidare. Man har inte hunnit bygga upp samma säkerhetssystem. Så det är ett sätt att försöka få dem mer uppmärksamma på vad som händer och hur man hanterar sånt. Hur skulle du då säga att, vi ska återkomma till dina minnen från att resa jorden runt och säga, men jag tänkte när vi ändå är inne på det här som du själv säger då med säkerhetshot mot Sverige och så vidare, och om det är cybersäkerhet, påverkansoperation eller hot mot energisektorn då. Hur väl rustat skulle du säga att Sverige är? Det pratas så mycket om det. Och vad tyvärr är vi ju inte så väl rustade som vi har varit en gång i tiden. En jämförelse, när jag gjorde min värnplikt, då hade Sverige 29 armébrigader. Idag har man 2. Och vi vill vara 4 till 2030, vilket kommer vara en jättestor utmaning. Därför att det är inte helt relevant att jämföra 29 med de här 2, för de har en helt annan utrustning och utbildningsnivå så där än vad genomsnittsbrigad utav värnpliktiga hade. Men det är ändå en jämförelse. Vi hade väldigt många som var utbildade då. Nu har vi inte det. Ett stort glapp där många inte har gjort någon värnplikt och nu ska man då bygga upp det här. Man har ganska många unga befäl och man har många äldre befäl, men de som skulle ha funnits där mitt emellan, de finns inte. Nej. Så det är ju en stor utmaning att få fram befäl som kan då utbilda värnpliktiga i större omfattning och dessutom bemanna de här förbanden som ska bildas och bemanna svenska positioner i NATO. För där har vi också en viktig roll att sitta med i NATO-staberna. Så att det är en enorm utmaning och då tillkommer naturligtvis också materielen. Vi måste ha mera stridsfordon och artilleri och underhållssidan. Och sen har du civilförsvaret som är nästan nedlagt kan man säga efter kalla kriget. Så att det är en jätteutmaning att komma framåt i snabb takt. Så om man pratar om det rent alltså utbildningsmässiga och det rent militära, alltså soldater med vapen i hand på något sätt, där finns jättemycket att göra. Och där ser vi också vapenindustrin som har blomstrat något alldeles otroligt den senaste tiden. Men om vi då pratar om det här med cyberhot, vi pratar om påverkansoperationer
operationer, vi pratar om hot mot infrastruktur och så vidare. Det är ju också en del av försvaret. Ja, absolut. Ja. Och där ser vi ju jättemycket nu, tack vare att sociala medier har en helt annan roll nu än vad det hade tidigare. Så det nästan översvämmas av felaktig, alltså desinformation eller påverkansoperationer. Det här är också en del av Rysslands krigföring. Att utföra den typen av attacker, om man får säga så, som bygger på att man sprider desinformation eller drar igång påverkansoperationer i större skala. Eller cyberkrigföring. Att man i Finland, nu såg jag här, där pekar man då ut Ryssland för att ha fällt till exempel en telemast. Och det är sånt där som skapar oro och tveksamhet om gör vi rätt nu? Det gör de, vad man vill göra är att splittra opinionen så att det inte finns stöd för det som vi då i huvudsak politiskt sett och på andra vis vill genomföra. Så det pågår parallellt med det fysiska kriget som pågår i Ukraina. Mm. Och jag tänker då när det finns jättemycket att göra liksom för att utbilda och öka själva försvarsmakten vad det gäller soldater på plats och fordon och allt vad det är och sådär. Och att det finns mycket att göra där. Men finns det lika mycket att göra inom det vi pratar om nu? Det vill säga att det här försvaret mot påverkansoperationer och sabotage och sådana här saker? Ja, men det gör det. Och frågan är bara, alltså vi har inte tillräckliga resurser där heller. Jag kommer att jobba som utbildare för Myndigheten för psykologiskt försvar. Och där utbildar man då myndigheter och företag, men även allmänhet i hur man identifierar sådana här påverkansoperationer och hur man gör och hur man kan sålla bort det som är desinformation. Så att det inte undergräver försvarsvilja och tilltro till samhället överhuvudtaget. Så det är också en viktig uppgift. Men vi skulle behöva göra mycket mer av den arten än vad vi kan göra med nuvarande resurser. En annan sak som jag tänker, det är just som du var inne på det här med energifrågan. Alltså i och med Rysslands anfall mot Ukraina så hamnar ju också energin på något sätt i strålkastarljuset. Därför att Ryssland då som exporterar olja och gas och så helt plötsligt så stryps, så vill vi inte ha med det att göra utan då måste vi ställa om. Det handlar om att handla gas på nya ställen i världen, men det handlar också om att ställa om och att frigöra oss från beroendet av olja och gas. Jag tänker under alla år du reste i Ryssland och såg den här stormakten, man ska kalla det, som exporterade så mycket av denna varan. Och det var pipelines till Europa, allt vad det var. Så här. Tänkte du någon gång redan då att det är ganska farligt för Europa att vara så beroende av energi från Ryssland? Jag såg väl och tänkte inte på det just då kanske, men man inser det nu. Och faktum är att det finns ju fortfarande en pipeline som går ifrån i det område som Ukraina nu har gått in i Ryssland. Där finns en knutpunkt för pipeline. Så en pipeline därifrån går genom Ukraina och den förser bland annat Ungern och Slovakien med naturgas. Så att det där är högaktuellt och frågan är vad kommer Ukraina att göra? Kommer man att stoppa det här eller hur kommer man att göra? Det kanske man inte vågar heller därför att man vill ju ha stöd ifrån Ungern och Slovakien naturligtvis också, för de har ju vacklat lite grann i stödet för Ukraina. Så men det är en jättestor fråga naturligtvis, och Ryssland är ju en av de viktiga producenterna i hela världen man ser till det. Det är bara det att vi då har begränsat en del, men de säljer fortfarande ganska mycket och det är en viktig inkomstkälla för dem. Ja, omställningen har ju skett snabbt och den är långt ifrån klar än och vi får se vad som händer och så vidare. Men det är en intressant och dramatisk resa vi är ute på, även på det området får jag väl säga. Jag tänkte vi skulle återvända lite grann till ditt förra liv så att säga, när du var journalist och utrikeskorrespondent och sådär. Krig och oroshärdar och avgörande nyhetshändelser har ju varit din vardag i flera decennier, får vi säga också. Jag tänker, du har ju tagit med flera bilder och en bild som jag ser här, det är ju en man som ganska nyligen lämnade ett kanske lite halvväntat men också ett dramatiskt beslut. Jag pratar om Joe Biden, presidenten, som du träffar där. Kan du berätta, när var det? När träffade? Ja, det här var ju under valkampanjen då inför att han valdes nu och besegrade Donald Trump i det förra presidentvalet. Och det var i samband med ett kampanjmöte som jag kunde prata med honom och fick en kort prat. Så det är många som vill prata med honom. Men jag har bott i USA i omgångar sammanlagt 7 år. Jag har intervjuat andra presidenter också. George W. Bush och Jimmy Carter till exempel. Jaha, du, ja. Och för övrigt, så, om vi ska vända på sidan, så jag har också Boris Jeltsins autograf i hans memoarbok, och jag har varit i samma rum som Putin, så att det inte bara är USA. Nej.
Men de här ledarna då som på olika sätt har ett enormt inflytande över världen så att säga då. Hur är det liksom, du sa att man sticker till mikrofonen när man får några frågor och sådär, men hur känns det att stå i samma rum och träffa den här typen av personer? Ja, nej, men det är ju liksom världens mäktigaste människor som vi träffar och mycket av det som de gör inför media, det är ju ett spel och det är inte alltid de är intresserade av att prata överhuvudtaget. Och jag var ju inte ensam journalist där precis, utan det var ju många som ville ha någonting uttalat direkt ifrån då Joe Bidens mun vid det här tillfället. Men det är klart att det är intressant och det är ett privilegium att komma så nära. Det är ju ett av privilegierna med det jobbet som jag och som du har haft, att som journalist kan man öppna vilken dörr som helst i hela världen och fråga vad har ni för er här då jag stiger in. Så att det är ju enormt lärorikt hela tiden. Man lär sig oavbrutet. Varje arbetsdag lär man sig någonting utav. Nej, jag håller med, det är lärande i ordets rätta bemärkelse skulle jag säga varenda dag. Men man har fått se så mycket elände som du har fått göra, men även positiva saker förstås. Men hur är du positiv kring, kan du vara positiv kring på något sätt världens utveckling? Kan man hoppas på något bättre? Ja, alltså, man träffar ju, eller jag har ju träffat många gånger också människor som gör fantastiska insatser, som har väldigt god och stark vilja att åstadkomma saker. Man blir ju rörd ganska många gånger när man träffar människor, inte minst nu i Ukraina, som verkligen gör enorma insatser. Så det är klart att med god vilja så kan man komma långt, men just nu, i det här läget som vi är nu, så är det ju uppförsbacke. Innan vi slutar, och Sverige då, vad tror du om Sveriges möjlighet att anpassa oss till den här nya världen då? Vi pratar om en enorm upprustning rent militärt, men även vi har hot och det är energi och på något sätt Sverige har ju varit van att vara någon slags tycka till om olika saker som händer i världen i FN och annat och sådär. Hur tror du Sverige kommer anpassa sig? Hur ser den resan ut till den här nya, hårdare, kallare världen? Jag tror att vi måste ha större medvetenhet bland allmänheten om hur situationen är och vad som krävs, så att vi kan komma framåt med att förstärka civilförsvar till exempel, och inte bara det militära försvaret, och verka internationellt. Samarbete är ju liksom vägen till framgång. I EU till exempel, och vi är också beroende av andra som vi vill ha en god relation till. Men även där så finns det ju liksom en del oroande faktorer. Vad händer till exempel med USA efter USA-valet nu i år? Det är stora utmaningar, men man får ju inte ge upp, och jag tror vi måste ha en större medvetenhet bland folk i allmänhet om att alla måste hjälpas åt att göra det man kan. Stefan, det var väldigt kul på både ett personligt plan men på ett lärorikt plan att få träffa dig igen och höra om ditt nya liv, volontärarbete i Ukraina bland annat, och din syn då på Sverige och världen och utvecklingen just nu. Tack snälla för att du kom hit och var med i Railers Play. Du är välkommen när du vill. Hoppas ni gillar intervjun också. Fortsätt titta på Railers Play. Vi kommer ständigt med nya intervjuer. Ha det fint. Hej då!